Hej allihopa, Robin Ljungar heter jag. Sitter på Trea Möbelföretagen TMF som miljö- och hållbarhetschef. Och jag vill säga, jag har kanske lite udda frågor här för att jag är väldigt mycket ingenjör. Och jag förstår mig inte riktigt på det här med design och såna saker. Så det är jättebra att jag är här och kanske väger upp vissa saker. Och jag fick ju den här frågan om jag kunde sitta med och bedöma huruvida produkter kan vara image-skapande. Och jag vet, jag sa till min chef här, jag vet inte ens vad ordet betyder. Image-skapande, vad betyder det? Så att jag beslutade mig för att ta reda på det. Och då är det så att jag är så pass gammal till mina barns förtret att jag använder någonting som man använde förr i tiden. Kallas för ordbok. Så jag slog upp image i ordboken. Och där fick jag veta att image kan betyda förenklad föreställning som breda grupper har om känd person eller företeelse. Förenklad föreställning. Ja, intressant. Sen när man då är lite mer modern och googlar på det här begreppet image, då får man förslag på en rad synonymer till image. Och då pratar man om profil, framtoning, bild, personlighet, stil, utstrålning. Ja, det börjar bli lite klarare vad det här med image är för någonting. Och man kanske kan vidga begreppen. Och titta på vad pratar man inom marknadsföring och vad lär man sig på handelshögskolor. Då brukar man prata om något som heter perceived value eller upplevt värde eller kundnytta. Någonting som kunder där ute som köper möbler faktiskt är beredda att betala pengar för. Någon form av upplevt värde. Ja. Eller som en känd rockstjärna sa en gång i tiden. The image is one thing and the human being is another. And it's very hard to live up to an image. Imagen är en sak, människan är någonting annat. Och det är väldigt svårt att leva upp till en image. Och det kanske gäller möbler också. Kan det vara så? Och då är det ju viktigt att det ska finnas substans, det ska finnas någonting verkligt där bakom det som skapar en image. För gör det inte det, ja, då riskerar det ju att bara bli ett tomt löfte som inte levererar. Och brutna löften gör ju ingen människa glad. Så, vilka värden vill vi i juryn att ni ska lägga in i begreppet image? Eller kanske de egenskaper som ska skapa den här imagen. Vad vill vi se för någonting? Ja, för det första så tror jag det är, vi vill se någon form av idé som skapar intresse. Man ska vilja veta mer, man ska känna inspiration, det ska kittla lite grann och vara det där lite grann som står ut, inte det självklara. Så det är väl någonting att börja med. Någon intressant idé att utforska. Och sen när vi tittar lite mer konkret på saker så ser vi att svensk möbelindustri upplever ju väldigt stark konkurrens från andra länder. Dels så har vi konkurrenter i high-end-segmentet. Väldigt kompetenta företag som vi konkurrerar med. Men sen har vi även konkurrenter från lågkostnadsländer som ställer ganska hög press på svensk möbelindustri. Och det ska vi vara medvetna om. Så allting ni kan komma på som stärker konkurrenskraften för svensk möbelindustri kommer naturligtvis att premieras. Det är en sak som man kan hålla utkik efter. Sen är det så här, som jag nämnde, jag jobbar som miljö- och hållbarhetschef. Och har hyggligt bra koll på vilka utmaningar som vi står inför. Jag brukar säga så här att tillståndet i miljön är inte så illa som man skulle kunna tro. Det är mycket, mycket värre. Och vi har monumentala utmaningar att ta oss an. Och nu kanske det är så att möbelindustrin kanske inte är den värsta boven i dramat. Men icke desto mindre är det otroligt viktigt för oss
att vi ska dra vårt strå till stacken och hjälpa till att lösa de bekymmer som vi ser. Och här är ett axplock av utmaningar där vi kan bidra och hjälpa världen att bli en smula mer hållbar. Vi har en oerhört hög konsumtion av kemikalier i världen. Vi producerar ungefär 400 miljoner ton kemikalier worldwide, fördelat på över 140 000 olika kemiska substanser per år. Det är en enorm utmaning att få ner det, och där ska vi dra vårt strå till stacken. Avskogningen i världen sker i en rasande fart, en accelererande avskogning. Och man brukar säga att hugga ner träd utan att återplantera står för ungefär 15, kanske så mycket som 20% av växthusproblematiken. Kan man jämföra med flyget som står för knappt 2%. Så avskogningen är ett monumentalt bekymmer. Socialt ansvarstagande nämndes på förmiddagen lite kort. Det är en utmaning, och det är definitivt en utmaning för svensk möbelindustri. Därför att vi tvingas konkurrera med många företag som inte tar det där riktigt på allvar i vissa delar av världen. Så socialt ansvar är också en hållbarhetsfråga. Har nämnt peak råvaror här. Det är nämligen så att det är många råvaror som faktiskt riskerar att ta slut. Inte bara olja, utan en rad andra råvaror. Och där ska vi också vara materialsmarta och effektiva. Och hand i hand med råvaruproblematiken så går ju avfallsproblematiken, där vi har enorma mängder avfall som produceras varje år. Man räknar med 2025 så kommer världen att producera ungefär 6 miljoner ton avfall varje dag. Det motsvarar en rad med sopbilar från Kiruna hela vägen ner till Gibraltar i avfall varje dag. Och det mesta läggs på tipp, dumpas i havet eller bränns upp och blir avfall i atmosfären i form av koldioxid. Vilket får oss osökt in på det sista och kanske mest övergripande bekymret som vi har, nämligen klimatproblematiken, där vi har ett ansvar att hjälpas åt för att lösa det. Så det här är sånt som vi naturligtvis kommer titta på. Allting som så att säga hjälper till att lösa de här utmaningarna kommer att premieras. Och vi har enorma utmaningar inom hållbar utveckling. Och ibland så känns det lite så här att man jobbar som Sisyfos. Men det är otroligt viktigt att ta in begreppet långsiktig hållbarhet. Och det är någonting vi kommer beakta. Blicka framåt i tiden. Vad kan vi göra för att lösa de problem som vi står inför? Och det kommer vi bedöma. Och då finns det ju saker som man kan titta på. Materialval är en självklarhet. Det kanske är lite lågt hängande frukt att bara diskutera materialval. För att det är väldigt lätt att ranka material. Och där kanske materialet trä är bra. Men det är en lågt hängande frukt. Så vad vi kommer titta på lite extra, det är ju om man formgiver sin produkt eller designar sin produkt så att det kanske gynnar och premierar en lång livslängd. Kanske produkter som blir designade för att gå i arv. Det är ju trevligt. Men under den här långa livstiden så kanske man vill kunna uppgradera produkten, förändra den så att den förändras i takt med tidens krav. Det kan vara viktigt. Men sen om det skulle vara så att produkten faktiskt ska kvittblivas någon gång i framtiden, då är det bra att kunna separera den med avseende på material. Så man kan lägga trät där, plasten där, metallen där och sådana saker. Så det kommer vi att titta på. Generellt, allting som är koldioxidsnålt är ju trevligt. Och det är ju lite detsamma som att vara klimatsmart. För klimatproblematiken är ju en av de största utmaningarna som vi ser. Och där kommer ju både materialval och design att betyda mycket för att det ska vara vänligt för klimatet. Och hand i hand med det här går ju, kan man förbereda produkten att bli mer cirkulär. Premiera återvinning, återtillverkning, återbruk i någon form. Och naturligtvis så ska den här produkten inte ge upphov till något avfall i slutändan. Utan helst så ska den vara möjlig att återanvända. Och sen är det ju så att möbelindustrin kanske inte ensamt ska lösa alla problem.
så kan man hitta någonting där vi ser en symbios med andra branscher, andra industrier, andra verksamheter, så det är också väldigt intressant. Kan man ta någonting som är avfall i en industri och bli råvara i vår industri? Eller är det så att det blir avfall i vår industri som kan utgöra en råvara någon annanstans? Och sen är det ju inte meningen att vi ska sitta här och styra in och bestämma vad ni ska hitta på för någonting. Utan det som är riktigt, riktigt spännande, det är ju allt det här som inte är uppfunnet ännu, som ingen har kommit på ännu. Alla de här spännande idéerna som väntar på att bli upptäckta. Det ser vi naturligtvis fram emot. Så att vi kan hitta framtidens lösningar och framtidens design som hjälper till att lösa de problem som jag kommer fokusera på, nämligen hållbarhetsproblematiken. Och det här, det tror jag kommer att vara det vi kan kalla att vara image-skapande.